Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Erkomi, kontorsmöbelhuset, även för hemmakontor. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Indoor Golf, älskar golf året runt. Elektra Lindblad och Autohallen Husbilar. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till ett nytt hockeymagasin på Glimt TV. Och det börjar dra ihop sig mot slutet nu och jag som helst är välkommen till Lennart Eriksson. Och på min rakt emot mig som vanligt så har Roger Agge Johansson. Välkommen Agge. Tackar, tackar. Vi sitter ju i en innebandyhall här. Har du spelat någon innebandy hemma i Ljungby? Ja, man spelade ju innebandy i unga år gjorde man ju. Och sen hade vi också som en del i sommarträningen lite att vi bröt av och spelade lite innebandy. Det är ju det är bra, det är trångt, det är snabbt. Framförallt jäkligt kul att spela. Tränar de någonting lagarna nu? Tror du spelar innebandy ibland bara för... Ja, men absolut. Det gör man och man ser mycket barn på gatan när de spelar innebandy och landhockey. Så att det är en kul sport. Dina barn har lirat? Alla tre har lirat. Va? Och själv när jag var uppe i Mora och var tränare så kollade jag mycket på Kais Moras damlag som var bäst i Sverige i alla fall på den tiden. Nu är det någon som har gått förbi tror jag, men det är kul. Snabb sport. Mm, vi kommer visa en match här på tisdag härifrån som kommer vara öppen både på Glimt, på Glimt TV, Zappa Telekom Hem och även finnas på Glimt.tv och Karlstad Lillån. Tista matchen börjar 7, sändningen börjar 6:30 så att vi promotar den lite grann här då. Men det är hockeyn vi pratar om nu och rygglig och kväll, 3 skott, 3 mål, 3 olika linor, wow! Ja, fantastiskt, kul att se, trots det här strulet som var. Fick ju då problem på vägen ner, kunde inte landa i Ängelholm. Fick landa i Malmö och ta en buss upp. Och det var en bra medicin igår. Man bara gick ut och körde över Rögle i stort sett. Visst, Rögle hade lite mer skott matchen igenom, men man höll dem på utsidan och gjorde en av säsongens kanske den absolut bästa matchen i rätt läge. Så att nu har man själv gett sig chansen. Mm, det var lite skönt att man får ju 3-0 där och ska spela på den ledningen. Det är alltid svårt att spela och det är ju ett väldigt bra motstånd man har med bra forwards och allting, men kom aldrig riktigt i oro någon gång utan höll dem på utsidan. Ja, starkt. Mycket starkt och jag kan väl säga att efter uppehållet så tycker jag man har sett väldigt starka ut. Jag menar man har mött Luleå gånger två, ja. HV som är under press. Piskar och vinna som man spelar ut fullständigt i andra perioden. Kanske var årets bästa period. Och sen åker ner och fullföljer med en 4-0-seger. Så att, formen är där och har kommit i rätt tidpunkt. 8 poäng av 12 möjliga här. Och det kunde ju också ha varit någon mer för man tappar ju någon ledning där. Så det kanske det kunde ha varit någon mer. Ja, det kunde ha varit. Men samtidigt så var vi kanske lite illa ute mot Luleå in i tredje perioden. När Pennerborn tar en otroligt bra timeout. Efter timeouten så vänder det över igen och Färjestad förtjänar om man vinner den matchen i overtime. Så att, många positiva saker som har hänt senaste veckan tycker jag. Spela laget lite mer som vi kanske kan känna ibland att man spelar en del spelare lite hårdare som man vet kan vara med och göra skillnad. Ja, det har man gjort. Jag tycker man har maxat lite mer än vad man gjort tidigare på ett väldigt bra sätt. Sen igår när man ska spela på ett speciellt sätt. Då vill man kanske vissa nyckelspelare lite mer va? Så att då kommer de vara fräscha inför matchen imorgon. Så att man ligger i en bra fas just nu och som du sa, 3 olika formationer som gjorde mål. Nu var det inte första som levererade igår. Vi pratade i förra programmet att Skellefteå har 4 formationer som går etc. Nu har vi 3 och en del var riktigt härliga hockeymål. Jag gillar det som JFK gjorde när Carl Jakobsson vinner pucken och sätter press på Jellina. Lycksell snappar upp den och direkt in. Mycket bra. Forsbacka Karlsson där 28 matcher eller om det är 29 i Boston för något år sedan bara här. Det var ett av topp 3-5 i NHL. Det kanske finns något under ytan där som inte har kommit fram i Sverige. Ja men så är det ju. Det visar han ju. Han har gjort det på slutet tycker jag. Han har blivit bättre och bättre för varje match. Han gör målet igår. Han också bränner ett jättebra friläge för att punktera matchen totalt till 4-0. Va? Så att det är mycket mer delaktig. Nej, positivt. Mm. Vi ska prata lite om tabell också här. Och där nere så har vi ju Oskarshamn, Brynäs, HV, Malmö och där skiljer 3 poäng.
mellan lag 10 och Oskarshamn och lag 14 Linköping, och nu ligger ju, har ju Malmö några matcher i handen här då, men vilket race. Ja, det är nästan otäckt spännande alltså, och ja, hur mår man i de här klubbarna? Det måste vara fruktansvärt. Jag har ju själv varit i en sån situation med Leksand när vi fick spela kvalserien. Det var små en torktrumlare då? Ja, det är nästan värre, va? Så att de går nog igenom ett stålbad just nu, va? Och vänder och vrider på allting. Och, men Linköping har det tufft, jag såg matchen igår delvis. Räcker inte till hemma mot ett bra Skellefteå, va? Så att de har ju lite mindre matcher kvar också att spela. Och vi tippade väl dem att de skulle hamna där, både jag och Thomas senast. Va? Så det står jag fast vid. Men därefter, de här lagen du nämnde, inte en aning. Och lite olyckligt att det har kommit in corona i lagen igen. Va? Mm. Det blir inte riktigt rättvist. Vissa lag kommer få spela 14 matcher på 29 dagar. Och det kan bli skador etc. Va? Så att, det är lite olyckligt, men vad gör man? Mm, vilket lag följer med Linköping ner där då och ska kvala för sin next? Ni hade sista laget och rakt ut, och det är ju katastrof. Mm. När sist får kvala då? Ja, jag tror ju att jag sa både Brynäs och Linköping, va, som får göra om de platserna. Räddningen för Brynäs kan vara att Samuel Ersson, målvakten, har varit fantastisk på slutet. Och det måste han vara. Han har legat på 96-97%, vilket gör att då kan Brynäs ta poäng. Men skulle han ha en medioker eftermiddag eller kväll, om man ligger på strax under 90 kanske, då kommer inte Brynäs ta några poäng. Så att nyckeln för Brynäs, målvakten Samuel Ersson. Men det har man läst och hört. Det är lite hela havet stormar mitt uppe i det här också i klubbarna. Det blir ju det. Mm. Försöka hålla ordning på allting på samma gång som man kämpar för existensen. Ja, men så är det. Så att vi kan nog inte föreställa hur personalen, hur spelare, alla runt omkring, hur de mår egentligen. Sen ingenmansland, där ligger ju Djurgården då, på 9:e plats. Kan varken ta sig upp eller ner som det känns. Sen kommer Färjestad här och nu ger man sig ju chansen här att vara med i racet här framöver. Då. Hade man förlorat några matcher så man också hamnat i ingenmansland. Men nu är det ju faktiskt 7 poäng upp till 5:e platsen Örebro. Och det är 5 upp till 6:an Frölunda. Och så har man Leksand imorgon då, som ligger precis före. Så, vad tänker du? Otroligt viktig match imorgon. Mm. 6-poängsmatch. Men sedan vet du i förra programmet att jag störde mig på förlusten mot Linköping. Mm. Och jag stör mig ännu mer på den nu, för annars hade vi haft superhäng på de lagen. Va? Så att, men man kan inte göra någonting åt det som hände tidigare, utan bygg vidare på det man har gjort. Man har mött riktigt bra lag på slutet. Man har varit minst lika bra och kanske bättre i många stunder i matcherna. Ta med det till matchen imorgon så knapar vi ännu mer på Leksand. Mm. Frölunda inom räckhåll också. Vad händer där? Jag kikar lite grann. Gör inte så mycket mål. Förlorade ju Lars också till den här säsongen. Det är ungefär som när Färjestad förlorade Marcus Nilsson. Det känns ju, de har inga som gör. De har ingen som är med i toppen av poängligan. Frölunda, det ligger lite jämnt. Han var ju den som kanske öppnade konservburken ibland, Lars. Ja, men så var det ju givetvis ett stort tappa, men nu på slutet har de också fått lite skador och avstängningar, så att nu var det tur för dem att de inte behövde spela igår, för då har de saknat Raymonds, Johan Sundström, Victor Ekbom och någon mer, va? Så att för dem var det lyckligt att de inte behövde spela igår, för de hade torskat mot Oskarshamn, så att ja, det blir spännande även där, va? Och det är ju det här vi vill när vi kommer in på den här biten på säsongen. Det ska leva. Det ska leva, och det lever ju vansinnigt bra nu, va? Så att det blir en kul avslutning. 25-30 poäng att spela om ungefär, och Färjestad med i jakten här. Det gäller att behålla skärpan här nu. Ja, och vinna mot de lagen närmast. Ja, och sen bara bygga vidare. Jag menar, vi har ju kritiserat dem att det har varit alldeles för ojämnt under säsongen. Man har varit högt, man har varit lågt, inte haft någon stabilitet. Men efter uppehållet så har man haft en stabilitet i spelet. Man levererar offensivt. Det är många femmor som sköter sig väldigt bra. Man är inte beroende av någon formation. Vi har 2 målvakter som är igång. Och ett självförtroende som vi inte har sett tidigare. Som vissa andra lag kanske haft under längre sträckor under säsongen. Det har Färjestad nu, så att det är bara att fortsätta. Rögle, Växjö, Skellefteå, Luleå där då. Rögle tog hem med Britén där. Då känns det som man går för det riktigt ordentligt. Och
Och Skellefteå och Per Lindholm. Skellefteå ser oförskämt bra ut. Ja, de går före bägge de här lagen ordentligt. Hur man nu kan göra i coronatider och med den ekonomin som är. Men det är upp till deras klubba att sköta det. Men intressanta, bra spelare som kommer hem och förgyller SHL. Ted Brithén var en av ligans bästa spelare förra året. Per Lindholm var lysande bra innan han stack över till NHL och vände tillbaka. Så att sådana profiler behövs i SHL. Det var väl första kedjan i OS. Det 2018 var väl Lindholm, Malan, Lindström och Möller. De har alla tre nu i laget. Ja, de har bredd. De har bredd, spets. Och så lite yngre spelare. Så att, och igår, som jag sa, de spelade en helt annan hastighet än vad Linköping gjorde. Så att, nej, de blev hyperfarliga. Färjestads lagar, om vi tittar på målvaktssidan, nu Haukland i mål igen. Holm har fått någon chans, men nu känns det så, nu får man köra på Haukland här. Det, så mycket det går, känns det som. Ja, men känns som det, och stabil varje kväll. Och givetvis jätteskönt för honom att hålla den nollan i år. Va? Så att självförtroende, vet vad det betyder på målvakter. Mm. Backsidan, det är ju mycket is på Virtan, mycket is på Albert. Och, ja, men det ser bättre ut i försvarsspelet. Och det man såg igår här när man orkar att hålla Rögle stången. För Rögle går ju fört det med sitt namnkunniga bra lag. Och man ändå håller detta på en bra nivå. Det känns som att chansen finns nu lite grann. Ja, men jag håller med dig och som jag sa, jag tycker de har sett lite starkare ut på slutet. De har vuxit och klart när självförtroendet kommer så känner de lite starkare också. Men helheten över hela laget och som igår, det är tre olika femmor som levererar och man har hittat bra mix tycker jag i formationerna. Och Karl Jakobsson, jättebra mot HV71 när han avgör. Passar fram den till Lycksell. Lycksell levererar tillbaka som igår. Två unga killar. Det känns bra. Spännande att vi får vara så positiva för en gångs skull. Ja, om vi tittar på forwardsidan. Det är ju några som sticker ut på sitt sätt. Men på samma gång nu känns det ju som att det var lite jämnare igår. För man kunde spela ner lite grann på Jakob Nilsson, Åslund. Och så fick de andra spela lite mer. Ja, det ser också forwardsidan, det är bredden lite grann nu som talar, kanske inte jättetoppen då. Ja, sen ska vi också komma igång att Gustav Rydahl är igång och åker skridskor på fulla muggar. Va? Och, nu har vi ingen tidsplan på honom. Det kan bli en Brithén Lindholm in där på våran. Ja, men det kunde bara vara drömmen om vi ser att man kan komma topp 6 och få vila ytterligare någon vecka där, va? Och han får träna i kapp, så why not att vi får se en Rydahl om vi går långt. Mm. Leksand då, redan imorgon och sen så är det Brynäs, lördag Linköping, Malmö. Det kommer ju bara bli tuffa matcher för alla de här lagna vi pratar om. Även Linköping, de spelar för existens nu. Ja, men så är det ju. Och sen vet vi väl inte om matchen på lördag blir av mot Brynäs som har corona. Va? Så att den är väl lite tveksam. Men som du säger, de lagen har otroligt mycket att spela för. Vilket kan också göra att det kan bli lite krampaktigt. Rädslan att förlora, den är ingen rolig. Va? Så att, och till slut så kanske luften går ur något av de här lagen till slut och då är det ju fritt fall. Så att, jag vet inte om det är bra eller dåligt att möta de lagen. Nej, 25-30 poäng kvar att spela om, så det går ju att göra någonting om man hittar en bra form. Du tror att det kan se ut så på olika håll att nu kommer det bli många som kommer krama klubbarna hårt? Ja, det är klart det blir, va? Och jag menar, de som Linköping, de har ett tufft schema också. De har ett jättetufft schema på hemmaplan. Jag tror de ska möta Luleå, Rögle, något mer topplag. Och sen på bortaplan har de då visat att de är sämst i hela SHL, va? Och de har 5 bortamatcher kvar. Så att deras schema ser inte ljust ut. Jäklar vad kul att det lever igen faktiskt. Och när det blir ett slutspel, det kommer ju spelas ända till mitten på maj. Och det är klart att vi vill ha med vårt lag länge här. Ja, men så är det ju. Det är det här vi lever för. Våren brukar alltid vara SM-slutspel i Karlstad. Va? Så att, det vore väl 17 om vi inte skulle få det i år igen. Roger och Johansson, stort tack för att du tog dig tid. Tackar. Och till er andra, ni fortsätter väl att följa Glimt TV på Zappa, Telia, kom hem. Sociala medier, Facebook, Instagram, Twitter och naturligtvis på vår playsida glimt.tv. Ha nu en bra fortsättning och följ Färjestad nu, för det är mycket kvar än.
Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Erkomi, kontorsmöbelhuset, även för hemmakontor. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Indoor Golf, älska golf året runt. Elektra Lindblad och Autohallen Husbilar.